Knus här och välkomna till ett nytt avsnitt av Let's Play Lekani. Och vi är i viltmarken med såklart Karlatornet och alla andra fina små byggen här omkring. Och idag tänkte jag att vi skulle kolla vart den här nybyggda rälsen går. För det här tycker jag är lite lustigt faktiskt. Till Oakwood Town. Så det här var inte här sist jag var i viltmarken, vilket bara var ett par dagar sedan. Jag har varit och kollat på andra sidan så jag vet vad planen är för idag liksom. Men alltså bara kolla på det här. Det är så jävla mysigt här. Det är stort och öppet, det är inte trångt och så är det trä och sten och allt sånt här, va? Här! Fortfarande inom viltmarkens murgränser, liksom. Välkommen till Oakwood Town. Info om byn till höger. Info om byn. Välkommen till Oakwood Town. Vem som helst får bygga sig ett hus, men håll dig till skogstemat. Ta gärna av dig din elytra, för meningen är att du ska gå runt. Oakwood Town, grundat av Player 610 2023-09-02. All right. Ta oss i den där. Då kan vi passa på att också sätta på oss den där. Så är vi lite kraftfullare. Jävlar redstone vi har i inventoryt. Det kan vi också dumpa av, tänker jag. Så detta är liksom en stadsdel av viltmarken som Player 610 då tänker att vi ska bygga med trähus. Hus till salu, 2 diamantblock. Det var inte så dyrt. 18 diamanter. Jo, det kanske är dyrt för det här. Det är inte orimligt billigt i alla fall, den saken är säker. Och så med sådana också. Och så ser jag, alltså det här. Alltså jag har ju ganska hög render distance nu. 24 chunks. Tack vare Bobby-moddet. Och att kunna se Karlatornet härifrån. Det är så jävla mysigt. Men jag tänker att vi tar väl och bygger oss ett hus. Han har ju haft dark oak till det här. Sen har du detta som är spruce och birch. Men jag tänker att det är väl rimligast att köra dark oak. Så det passar så bra som möjligt. I'm a lumberjack and I'm okay. I sleep all night and I work all day. He's a lumberjack and he's okay. He sleeps all night and he works all day. I cut down trees, I eat my lunch, I go to the laboratory. On Wednesday I go shopping and have buttered scones for tea. He cuts down trees, eats his lunch, he goes to the laboratory. Så vart vill vi bygga ett hus? Jag tänker ju det hade varit ganska coolt att ha lite utsikt. Just eftersom Karlatornet. Det här. Vilken spot. Kan man bygga här? Är det tanken att det ska vara nere i dalen? Jag tror jag bygger här. Jag hoppas att inte Sixten blir helt förbannad på mig när jag gör det. Så tänker jag att den kan gå upp så här. Och slingra sig runt. Alltså vilken sjuk utsikt bara här ute i skogen. Jag kanske också borde typ kontrollera att ett hus här inte kommer sabba utsikten från den dalen. Om jag säger, vi kan tänka oss att det står ett hus här. Just det var här med inte elytra, ja. Ah, ja. vi får ta järnvägen tillbaka helt enkelt. Som jag är här någonstans där man brukar vara liksom. Skulle det se sus ut om det bara var ett hus där? Kolla vad mysigt det ser ut med röken där borta. Men är det liksom tanken att hela Oakwood Town ska vara gömt i dalen? För då är ju detta lite dumt. Men jag tror inte att det är tanken. Man ser bara bitar av huset. För tänk på att den där är ju 5 meter hög. Den där stolpen liksom. Så jag bygger ett hus som är 5 meter högt så kommer man bara se de 2 översta blocken liksom.
Okej, så om vi ska tänka oss att det går en stig här då. Hur går den? Den börjar här och så går den bort hit. Och så förbi här. Det är ju inga problem egentligen. Och så kan vi ha typ en ingång här. Så blir det jättebra. Men hur tänker vi oss att detta huset ska se ut då? Man skulle kunna tänka sig att man vill ha en utstickare av huset här typ. Så att det här utrymmet kan vara balkong. Så får man hela den här utsikten liksom. Om man nu skulle göra ett block som är källarvåning-ish liksom. Så att vi höjer upp hela huset ett block. Wait, det här huset är alldeles för litet. Vi kommer behöva bygga mycket större än så här. Eller liksom, i alla fall ett block större åt varje håll. Om detta ska bli snyggt. På det sättet som jag tänker mig. Jag undrar om det där kommer kunna bli snyggt när det är klart. Okej, så min tanke nu är då att vi expanderar den här åt alla håll. Sådär någonting. Och så har vi planks direkt på de där med fönster. Och en dörr här då. Och sen utanför här kör vi logs. Kanske en log här också. Så ska vi såklart ha mycket trappor. Dels för fönstren tycker jag att det är coolt att ha trappor. Men sen tänker jag också att vi ska ha något sånt här. Så jag bara leker runt nu egentligen. Jag har ingen aning om detta kommer bli snyggt eller inte, men jag tänkte jag kunde prova något nytt liksom. Jag tror det ser ut med en kvar, men jag kommer ändå behöva mycket mer. Ja, så kunde jag bara göra en till. Det kanske vi sänker den här med ett. Får vi lite lägre profile på den första våningen. Jag är inte säker på att jag ska bygga en till våning, men det är värt att ha i åtanke i alla fall. Så om man nu går tillbaka till stone bricks. Vi kan också göra så här. Så här tror jag ju kan bli ganska ballt. Så man typ varierar mellan sten och trä. Ibland är det trätrappor, ibland är det stentrappor liksom. Nej men, vad fan gör du här? Vad som hade varit coolt hade varit att ha en stor gavel på den här sidan och sen en liten gavel på den här sidan och så sen går de ihop. Oh, jävlar, det är en creeper också. Spräng inte mitt jävla hus. För så här, då blir det två gavlar som går ihop i varandra och det är inte någonting som jag ofta ser i Minecraft. Så man skulle kunna tänka sig typ att den här går så. Ja, men det kan jag köpa.
Det kan jag köpa faktiskt. Det var bättre än vad jag trodde att det skulle se ut. Så skulle man kunna tänka sig att den ser ut eller något. För då blir det så där. Och så kan man ha en balkong här uppe, tänker jag. Särskilt om vi kan få den här att gå så. Så kan man göra en balkong lite så där. Och så sen kommer väggen här inne ändå. Med en dörr där. Blir lite alpint liksom. Med en så här stor hylla. Och här kan vi inte ha såna. Utan här kommer det vara... Och vad gör vi taket av? Jag tror inte att vi ska göra hela taket av såna här. Jag tänker att vi kör typ någon typ av logg, eller vad säger jag, så här liksom. Kan nog vara fint. Nej just det, här skulle vara en mycket mindre, ja. Kommer det bli. Så den, vart är mitten här? Det blir den här och den här. Förstår ni vad som händer här, va? Kolla vad coolt det kommer bli. För då har du den här går in. Och här kommer det vara de här planksen då. Så går den in under taket på den andra. Jag tror att det kan bli jävligt coolt. Sen tror jag att om vi har birch som brytande. Så blir det väldigt starka kontraster. Vilket kan vara snyggt. Eller fult. Det får vi se när vi sätter ut dem här. Så fyller vi bara upp taket med sådana här nu då. Så får vi ett litet fönster här också. Det blir jättebra. Så där. Jag tror också att jag vill göra en list här. Och kanske ut så där. Nej. Men kanske upp. Så här snarare. Att man sätter en sån där och en sån där. That's what I'm looking for. Det ljusa staketet kanske inte riktigt passar in. Men vi skulle kunna få det att göra det genom att sätta ut lite mer ljusa grejer. Men just nu såg det bara jättekonstigt ut. Så där. Nu börjar vi snacka grejer här. Så nu vill vi ha lite mera ljusa grejer. Tror jag. Det gör ju att den blir lite färggladare. Jag vet inte om det blir bättre egentligen, men jag tror jag kör på det faktiskt. Ska vi också ha en veranda här eller? Vi pratar ju lite om det. I så fall så skulle man vilja flytta den hit. Så kan vi ta bort det här fönstret då. Och ha det som en dörr. Det där är lite fucked. Men jag tror att det är typ det bästa sättet att göra det på. Dörren blir precis i hörnet här.
Men det ser snyggast ut utifrån. Så där. Och här skulle jag vilja göra det lite mer så att det känns som ett rum. Genom att göra så där kanske. Så går man in här. Och då behöver vi facklor nu. Har jag det med mig också? Ja, det hade jag fan med mig. Den blev ju väldigt stor jämfört med de andra husen i staden. Jag tror inte att det är ett jätteproblem. Oh, en sån här skulle man ha också. Den växer den där, jag sätter den där. Jag hoppas att den inte gör det. Den kan inte växa där, va? Och så kan vi ta en sån här också. Men så där. Kanske. Hur ser detta ut nerifrån byn nu då? Den blev ju lite mer än 5 block hög, men jag tror att det kan se trevligt ut härifrån också. Det ser ut som ett ensamhus, men jag tänker ju att Oakwood Town kommer få lite mera bebyggelse så småningom. Och då ser det lite trevligare ut när det är som ett lite samhälle där uppe. Det är ju intressant hur det ser ut från Karlatornet. Ja, det är ju långt bort. Men man ser det allt. Muren däremot ser man inte. Den what the fuck? Jag hade definitivt trott att muren var närmare Karlatornet än vad Oakwood Town var Karlatornet. Det är för att det är diagonalt och man renderar det i en fyrkant. Så, jag tänker att det sista jag behöver göra för att få den här att verkligen look the part är ju såklart att bygga en skorsten. Och kanske även fönster hade varit nice. Alltså så här takfönster, right? Så jag tänker att vi kan ersätta de här facklorna. Kanske med lyktor som står på de här. Det är väl lite trevligt. Och så ska den vara typ här kanske. Right. Och så sen tar vi de här. Och sätter en där. En där. Jag får göra så. Och så nu kan jag sätta en där. Och en där. Det blir jättebra. Och sen tänker jag att vi på andra sidan här kan ha små takfönster, right? Aj! Ha, okej. Okay. Ja, vi börjar med att inreda. Oj. Vi börjar med att inreda en säng. Vi kan sätta ut allt som vi tänkte inreda med också. Ugnar, så där kanske. Och så kan vi ha en kista. Vi bygger så där. Så där. Vi kan sätta ut den här också. Här uppe. Så va. Så får vi ett trevligt takfönster. Och så kan vi ha ett här också. Och så sätter vi så där. Pop. Pop. Och så får vi laga lite här. Och sen tänker jag att vi kan ha en uteplats med en eld också. Det blir lite mysigt, tänker jag. Så vi kan ta den och så sätter vi typ så där. Dunder. Ja, det här blir väl bra. Det ser jättemysigt ut. Om vi hoppar upp här, takfönstren. Kolla vad bra det blev med takfönster där. Och en zombie med en spade. Och med skorstenen ser det ut så där. Det där ser jättebra ut. Nu känns det verkligen som att den funkar i den här byn. Då ska vi väl bara fixa en skylt. Välkommen hem till Läck. Så sätter vi den där. Kan vi ha så där, så ser det ut lite som att man har en hylla. Och vi vill kanske även typ blockera ut den där. Kan vi blockera av den där också.
Så känns det lite mer naturligt. Ja, det här blir jättebra. Här, kolla vilken mysig. Här borde vi ha ett skrivbord liksom. Ja, jag tog fel säng. Vi borde göra ett skrivbord av ett enchantment table. För då är det liksom att man sitter här uppe och läser. Så gör vi så där. De blir ju lite off. Finns det något block som är lika hög som den där? Oh well. Det där funkar också liksom. Det ser bra ut. Kan vi sätta såna bara för att ha något att så det ser ut som någonting. Och sen en stol plankar vi ner där. Kolla vilken mysig. Ja, det är så jävla uppenbart att enchantment table ska vara en läshörna block liksom, men man använder det aldrig så. Och så vill vi ha en anvil också faktiskt. Det vore ju trevligt. Kan vi ha en smoker också? Kanske att vi sätter smoker där. Anvil. En sån då. Så ser det lite mer rimligt ut. Så det där ser ju jättemysigt ut. Man kommer in här och det är bara... Nu känns det ju som att detta huset börjar bli klart, eller hur? Så vi tar en sista titt på det här uppifrån i solnedgången. Åh, kolla den där vyn. What the fuck? Det där är insane. Och med det säger jag. Prenumerera för mera. Så ses vi nästa avsnitt. Ja, nu tänker jag göra. Hej då!